I den här uppgiften så ska jag bestämma tangentens ekvation till den här kurvan där x är lika med 3. Så det första jag gör det är att jag tittar på vad är funktionsvärdet när x är lika med 3. Så jag bestämmer y av 3. Så då får jag 4 multiplicerat med 3 subtraherat med 3 i kvadrat. 4 multiplicerat med 3, det är 12. Och så sen 3 i kvadrat, det är 9. 12 subtraherat med 9, det är 3. Så den här punkten som jag ska ta och hitta tangenten till, eller den är då 3, 3, sådär. Och sedan så har jag då min tangent och jag ska bestämma ekvationen för tangenten. Och tangenter, det är en rät linje så att jag har y är lika med kx plus m som gäller för tangentens ekvation. Så jag måste veta lutningen hos tangenten och jag måste veta var någonstans den här tangenten skär y-axeln. Så för att ta reda på lutningen här, då är det så att tangenten i en punkt har samma lutning som kurvan har i samma punkt. Så jag tar och bestämmer derivatan till min funktion. Och det här är min funktion då, och derivatan på den här funktionen, den blir då 4 minus 2 stycken x, sådär. Och lutningen, derivatan då, när jag har x-värdet 3 får jag ju då, om jag stoppar in 3 istället för x, så då får jag 4 subtraherat med 2 multiplicerat med 3 som då är 4 minus 6 som är minus 2. Så derivatan i punkten där x är lika med 3 är minus 2. Det här betyder att k-värdet är också detsamma som minus 2 för min tangent. Så då kan jag skriva om räta linjens ekvation som y är lika med minus 2 x plus m. Sen vet jag ju att den här tangenten går genom punkten 3, 3. Så sätter jag in x-värdet 3 och sätter in y-värdet 3. Och sedan tar jag och beräknar m. Så då får jag att 3 är detsamma som minus 2 multiplicerat med 3 adderat med m. Minus 2 multiplicerat med 3, det här är detsamma som minus 6 plus m. Så har jag 3 där. Jag tar och adderar 6 på båda sidor så får jag att 9 är detsamma som m. Och det här då betyder att tangentens ekvation ser ut så här. Y är lika med lutningen minus 2x. Sedan så har jag m-värdet, så plus 9. Så där har jag tangentens ekvation.